Ja, de där finns alltid här på toppen. Nej, jag skulle inte kalla det här för fusk. Det gick för jävla snabbt det där. Nej, bara hälsa. Klagomålet var ju att Rosa var för stark, inte att hon hade för mycket hälsa. Men i styrka så hade jag för fan för mycket, för lite hälsa. Den största magiker, Rosen. Går från ett köttberg av styrka till jävla nonsens. Det är 100 hälsa. Det ska finnas en gnom i alla banor. Och alla modes till exempel. Alla modes i SMP. Men confirmed har Confirmed SMP har en gnom. Team Vanquish har en annan gnom där. Jag tror att den är på samma ställe, för det finns 40 nivåer. Swan Princess. Den här mikrofonen är alltid i vägen. Jag kommer att ta mig och köpa en PlayStation Move och en PlayStation Camera någon gång. Som en facecam. För jag filmar inte på något annat än det här PS4. Det gör jag inte. Jag har 270 poäng. Jag älskar den här låten när den var en zombie. Men nu tycker jag inte om den. Men nog kan jag säga att Rosan är mer användbar nu. För hatade jag Rosan och nu älskar jag henne.
Det tar vad jag kan kalla karma. Åh nej, jag kan inte det här, Nu ser du snygg ut. Din fooling. Om jag bara står still så kan jag gärna vinna. Som jag kan vinna när den enda karaktären som är med är en enda planta. Det är lite sjukt. Brinkhead Hall. Hoppa, du kan ju... Ja, som oss, det gör jag. Du kan inte göra någonting åt det. Så jag kan inte göra ett skit. Det enda kan göra det att stå och gråta för han har inga zombies som kan hjälpa honom. You little savage! Jävlar, det var många här. Vad gör jag? You got corned! varför står det på alla de här? You got chomped! Det här är inte kul. Och där, you got paddled. you got peed. You got spiked. You got peed. You got divine. You look divine. Dave rules. You got peed. Vad är det här? Att jag tar bort boken? Nej, jag tror att jag bytte ut den. Och visst ja, åh nej, statyn har ingen att falla på. You're crashing our party! Självklart. Skulle jag göra något annat? Det är det här du går ut på, Sambas. Hoppas inte skiten kraschar nu. Denna Zombie Academy är över för säsongen. Jag vann! Jag är ensam och vann! Om jag hade valt en zombie så hade jag bara suttit och bara känna hur det är läget. Jag tappar på en performance. Oj! Vad har jag en enda stjärna? Åh, jag tror att vi har... Det här har uppdaterats. Minnesbussar, ja. Den här har bytt plats! Det har de faktiskt inte gjort. Vad får jag för karaktär nu?
Precis karaktären jag bad om i min senaste video alltså. Precis den karaktären. Nej. Aldrig, jag kan inte ta emot den. Nej, vad fan, det är klart jag kan. Spelen sparas ju. vi tar en hel... Nej, det gör vi fan inte. Jaha. Det var ju lyckad, ha. Jag har fått vara lite kolla Rosens styrka. Vill du levla Rosen, men... Chris, they really does hate cats. Okej. Skadan är normal på sköldar och bossar. Så det finns väl bara en sak kvar att göra. Det finns stora risker i det här. Såg jag. Sådär ja. Klart. 7. Sju som högsta skada. Åh, en giga gargantur. Jag ska kolla på honom. Vad är det? 9! Max skadan en ros kan göra har gått ner med en skada. För helsike. Åh, hjälp! Han slår mig med ett hus! Och det är ett fult hus också. Det var det ena väggen. Det var en vanlig. Jag tror att videon är över nu.